nya alla coola gamers du ska köpa helt snygga gamingglasögon och coola. Kolla då i så fall in No Scope Glasses. Och länk finns såklart klart i beskrivningen för alla coola gamers där ute. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D-O-E. Da-da-da-da. Hej och välkommen till Donkey Kong Gaming Retro och andra spel. Idag är vi tillbaka med en ny video på kanalen då vi helt enkelt bara ska ha lite info dag helt enkelt. Och jo, det är nämligen så att min Elgator har för första gått sönder. Men jag beställde som sagt en ny dag helt enkelt. Och vilket betyder då att det blir kanske inte så mycket retro videos gameplay emellanåt så som det var tänkt, eftersom den modellen köpte inte, vi har inte möjlighet att kunna fixa det med den dock tyvärr, men för jag så beställde den med en Elgat HD60S som det heter, och då blir det inte mycket till att vi kommer att spela in så mycket retro, men ni kommer faktiskt att få en bara 2K17 istället när jag får det spela på kanalen bland annat. Och sen så ska vi se vad vi hittar på mer för kul spel, men som sagt så kommer vi vara tillbaka med videos som vanligt med spelvideos på fredag helt enkelt. Om jag hinner få upp en video till den här veckan helt enkelt. Då jag har som sagt en del annat jag ska göra. Och delvis så kommer jag göra videos även på FIFA 17. När Early Access kommer ut på Xboxen helt enkelt. Så kommer vi köra FIFA 17 på min FIFA, eller mina FIFA-kanaler helt enkelt. Men det blir min andra FIFA-kanal som är Xbox-kanalen då helt enkelt. Och sen så ja, ska jag helt enkelt försöka och se om vi inte kan få ut den sista delen på IFK Göteborg Allsvenskan på andra kanalen, FIFA-kanalen helt enkelt. Men och sen efter det att vi får en ja, vi får lite kanske eventuellt någon vi får 17 demo videos på PS4-kanalen också kanske, det får vi se. Men om ni vill se mer gaming videos för mig så glöm inte prenumerera på min kanal och följ mig på sociala medier som Twitter, Instagram, link in det till exempel. Men ni får vara så bra så syns vi helt enkelt i nästa FIFA, eller nästa video tänkte jag säga. Och det blir förhoppningsvis en FIFA-video på min FIFA-kanal då helt enkelt. Så ni får vara så bra tills dess så glöm inte då och prenumerera på mina kanaler. Då kommer länka alla två FIFA-kanalerna i slutet på den här videon helt enkelt. Så ja, och tumme upp videon om ni vill den. Så syns vi helt enkelt nästa gång. Hej då! Smoke weed every day.